Lyckotårta, och innan man köper mjölk på Lyckotårta så köper man ett glas för 25 kronor och får med sig en instruktion hur man ska sköta flaskan när man sen kommer här och gör det till. Så nu ska vi prova att köpa lite mjölk idag. Då stoppar man först i kortet. Ja. Vänligen vänta, kortet kontrolleras. Vad har de sagt att det ska vara så att det är kul? Då öppnar man upp den här och ställer in flaskan med bortom stopp. Då har man tvingat in till det här hela livet och de 950 milliliter. Och de 950 milliliter släpper man. Och den pumpar även och släpper man lite kvar på stället. Ja. Ja. Så tackar vi så mycket.